två tvillingbröder på ett kort från slutet av 20-talet i Stockholm. Till höger, han som skrattar heter Björn Oskarsson. Till vänster sitter Per. Några år senare, när de är 6 år, dör deras mamma och de växer sedan upp med pappan, byggmästaren. Per lever i fantasin och redan vid 17 års ålder kommer han in på Dramatens elevskola. Och 4 år senare, 1948, får han sitt stora genombrott i en pjäs av Stig Dagerman och kallas för ett teatergeni. Men tidigt visar sig också den andra sidan av Per Oskarsson. Den rastlöse, orolige som i hela sitt liv vandrat mellan olika ytterligheter. I början av 50-talet gör han åter stor succé i Hamlet. Dagen efter premiären är han försvunnen och blir efterlyst. Han hade gett sig iväg på en fotvandring till Paris, fylld av tvivel på sin egen förmåga. Och så har det fortsatt. Först var han pacifist. Sen gjorde han lumpen som yrkesmilitär. Han gick med i Jehovas vittnen och ville frälsa världen. Ständiga rubriker, en narr i mångas ögon, men ständigt med förmågan kvar, som i 13-dags afton. Jag vet någonting som knäcker av som två super på fastande magen. Jag utmanar Karl på duell. Ja. Och så kommer inte jag. Då står han där. För rollen i Svält får han 1966 pris som bäste skådespelare vid filmfestivalen i Cannes. Han står här på toppen av sin karriär, men som alltid finns det plats för lite galenskap. Ja, och här står jag i min nakenhet. Så här ser Oskarsson ut naken. Efter strippen i Hyllans hörna reste han runt i landet som sexualprofet och ställde förstås till med nya skandaler, för att åren därefter pröva en karriär i Hollywood. Per Oskarsson har varit gift 3 gånger och har 6 barn. Sin nuvarande fru Kia träffar han redan 1972 vid en filminspelning. De flyttar till Västergötland och startar ett jordbruk. Du har gjort tillräckligt för oss och för Törnrosdalen. Bara att du finns där, bara att du är där skulle betyda mycket. Bara att folk får se Lejonhjärta mitt ibland om det skulle betyda mod. På 70- och 80-talet fortsatte han att spela in en del filmer här i Bröderna Lejonhjärta. Men så, när allt egentligen borde vara slut, där andra går i pension, väntar för honom det stora genombrottet. 90-talet med filmer som Änglagård. Det här är vad jag vill. Och det får inte öppnas före min död. Strömstadspolisen. Ta det lugnt, för att det är inte säkert. Vi har ingenting på honom. Det kan vara en ren slump här. Han kan vara lika oskyldig som du och jag. Kan du vissla Johanna från 1994? Ett par enkla pinnar bara. Men så behövs det något mera för att den ska kunna dansa med vindarna. Ett tyg, va? Just det, ja. Och kärlek. Hör jag vad jag hör, va? Du ska vara glad att jag tog det med andra i nåd. Hjalmar Bergmans Herr von Hanken, 1999. Underbar roll, alltså. Fantastisk. Och så förra årets succé, Morfar i julkalendern. Jag ska hämta varmvatten. På en liten gård, 2 mil sydost om Skara, bor Per Oskarsson idag. Med sin fru Kia och deras 2 vuxna döttrar. Hästar, kaniner och hönor. Sen flera år följer hans dagar samma mönster. På förmiddagen får han inte störas. Då sitter han på vinden och skriver. Efter lunch arbetar han ute på gården. Mycket har förändrats sedan uppväxten i Stockholm. Men på många sätt är det som det alltid har varit. Hej, Thomas. Hej, välkommen. Det är fint här. Ja. Det är en underbar dag. Ja, det är fint. Det är fint.
Hur hamnar man här ute så långt? Om man vill ha distans till människorna. Då hamnar man här borta, jag förstår det. Här är en liten kisse. Ja, och det är många sådana. Det är många katter. Ja, tre i det här huset, två i det huset. Åh, här. Och så avlar de av sig. Jag tar sånt här först, alltså såna här grejer först. Alltså, det är bättre, men det blir bättre om man löser. Nej, det spelar ingen roll. Det löses upp i hur det än blir, så då är det dumt. Då lägger jag... Oj, nu tappar. Så, tror jag. Många vill ha, ska jag? Ja, det räcker med två. För min del. Det är så olika. Man vill ha starka. Jag dricker också alltid neska. Pelle, han... Kan du ha Pelle? Nej, han har inte tid. Han har inte tid. Ja, har tid. Vi har egentligen inte tid heller, så att... Ja. Sådär. Jo, tackar så mycket. Tackar. Just. Jag måste ju få gratulera i efterskott. Jag sa tackar så mycket. Du har fyllt 75 precis. Jag har fyllt 75. Får jag fråga bara en liten sak här. Håller vi på med intervjun nu? Alltså? Ja, nu har vi... Det gör det, ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Du visar det bara att ni arbetar för virtuellt, ni är professionella. Ja, men det är bra. Så plötsligt så är det på. Så är det på. Så blir man ju lite mer naturlig, alltså så. Hur var det att fylla 75? 75, då ska man vara på ett sätt. Då ska man börja krokna, alltså. Kanske redan vid 60, så där. Bara bli lite förvirrad och sånt. Inte veta riktigt där. Och så resten av det så suggereras man så plötsligt så... Om man inte kommer ihåg någonting. Då, ja, det är sinnesförvirring, alltså. Det är Alzheimer eller vad fasen det är. Men det är ju så där så mycket mänskligt. Jag tycker inte... Men det är klart, nog märker man att naturen så där lite barmhärtigt anpassar en för en sorts bortgång. Ett så. Multnande alltså. Men det är lyckligtvis så går det ju rätt så långsamt. Okej. En, två, tre, fyra, fem. Så. Jaha. Putte, Niklas och Lina. Nej, jag bara skojar. Nej. Dark heter han. Dark. D-A-R-K. Han är gammal, han är 26 år. Och så har vi en hingst där uppe som heter Tintin. Till höger. Och så har vi en gepard, en arab. Det är nästan så att det är som att varje dag måste man återerövra, eller erövra på nytt. Inte återerövra, utan erövra på nytt, en ny dag. Men det är hopplöst det där. Man hoppas ju att en dag ska allt vara givet och vara enkelt. Ja, men det har nog insett att då är man död, alltså. Det är man död. Levande död. Det är så, alltså. Ja, på något sätt. Ja, det är det så. Och här har vi den äldsta av alla. Hon är 26 år. Han är 25. 26 år, den vita där. Och så är det en lånehäst där. Och så är det ett stort... Jag trivs med att leva nära träd och en vid himmel. Det suset och växlingarna i väderlekarna, det tycker jag om. Men framförallt då, jag har inte människorna direkt in på mig. Jag vet ju att jag är väldigt beroende och jag tycker om människorna. Allt jag lever är ju för människor, är för mig och för de andra. Det är klart det är. Men det är så besvärligt, ja. Ja, det tog lång tid innan jag begrep att de inte är så där blodtörstiga. Människorna? Nej, de är inte. Nej, de är inte så far. Nej, de dyker inte på runt varje hörn, inte. Varannat hörn. Så står de och lurar. Nej, men det var så. Mm. Alltså, man har fått blivit präglad. Den som skulle har informerat mig om det där. Hon dog väldigt tidigt. Den? Ja, den som... Din mamma? Ja, så. Som kanske skulle... Papporna hade ju aldrig tid vid den tiden. Det var ju mycket auktoritativt. Hur gammal var när din mamma dog? 6 år, men hon var sjuk väldigt mycket under den där tiden. Och det fanns ingen annan kvinna eller moder? Ja, det satt ju sin barnjungfru och sånt där, men det var ju inte samma sak. De
sjöng så här skillingtryck, sentimentala som man grät över. I en sal på lasarettet där vita sängar står, låg en bröstsjuk liten flicka, blek och matt med gyllene hår, och så vidare. Och så dör hon och så där, och bröstsjuk. Och... Sjöng de det för dig? Ja, vet du, sjöng hon ju det för mig och min tvillingbror, och tårarna rann och så där. Men det var ju inte riktigt den världen som man skulle tränas för. Visst var det, men det var ju såna kvinnor som tog hand om mig, men det var ju inte så. Men din pappa fanns det? Ja, men han bröt ihop alldeles när hon försvann. Jaha. Han blev aldrig riktigt människa igen. Det var inte lätt, så då blev han våldsam. Våldsam, han slogs? Det gjorde han, ja. Men han byggde fina hus och sådär i inland. Man säger ju det att du... Det är barndomen som präglar oss. Ja, visst gör det. Det är det. Självklart. Mm. Det finns inget, det är livets ABC, så att säga, som läggs. Det finns ju inga referenser. Människan har inte levt länge då när hon börjar bli medveten om världen. Så allt som kommer till den blir ju enorma ABC. Alltså så ska livet vara, antingen det ont eller gott. Eller mitt emellan. Fick du med dig för ABC? Autodidaktens. Vad är det? Den självlärdes, alltså misstag och sådär, och en fantasin. Den var ju motståndslös. Människorna var ju man ju rädd för, med fantasin där man var störst och bäst och allting. Nu ska jag ge dem lite hö. Lunchhö. Vi är lite försenade. Han pratar och ni filmar för mycket, så ni har stört mig här. Vi är hemskt ledsna. Jag arbetar, vi fortsätter arbeta på övertid här nu. Vi fortsätter att störa dig även när du ska... Varsågod. Bara trevligt. Bara trevligt. Ja, jag är här. Jag måste ha... Vi har så här ensilage. Så här. Jag hade flyttat ut i stan och hyrde rum där då. Och så en morgon så såg jag då att det låg på köksbordet en lapp där stod: vill ni veta hur det är i världen? Varför det är så? Det vill jag ju hemskt gärna vara. Så ska ni ta kontakt med det. De som säljer Vakna och Vakttornet. Och de stod i Östermalmstorg och sålde. Det var ju ett Jehovas vittne. Och jag tog omedelbart kontakt med honom, för jag ville veta hur det stod till. Han trodde jag var galen, för det var ju ingen som tog kontakt med Jehovas vittnen. De ville ju inte släppa in dem även om de satte foten i dörrspringan där för att tala om. De var ju Jehovas vittnen, som sagt, att de skulle ju... Men du kom med där och du var med. Ja visst, två år. Och hade slagit igenom på teatern också i en dagmanspjäs. Nu var jag ganska känd också för riket, så att säga. Men sen så var det ju så att Jehovas vittne, de ville ju ha mig bort från teatern. Jag skulle gå in i rikets tjänst, alltså. Rikets sal heter ju deras lokaler. De ville ju ha mig helt och hållet. Men så det gick det inte. För det satt som spikar hos mig, det här med fantasin. Och då började det bli en omvälvning. Då började jag rationalisera i mitt huvud. Vem är Gud egentligen? Begär han detta utav mig? Att jag skulle sluta teatern? Begär han det? Och då fick jag ju... Och då tog jag mig till, förstår du, att pröva så här lite försiktigt. Och säga: jävla Gud. Och så hör om det kom en knytnäve där uppifrån eller vad hände. Men det hände ingenting. Och tyst. Och jag tog till lite grövre saker mot honom. Och så. Men det hände ingenting. Och det gick några dagar där och jag var ganska grov mot Gud och se vad fasen man... Och så småningom... Men det var så tyst där uppe.
Inte någonting. Så det har börjat tänka på en fastän. Det är nog som man sår får man skörda. Men alltså, på något sätt så fick jag honom på avstånd. Och i alla fall, och klarade mig ur den knipan i alla fall. Så. Finns Gud? Nej, inte alls. Vi är bara tillfälliga skapelser i det hela. Men vad är det som gör det gott att leva? Endorfinerna. Det är endorfinerna? Ja, att det sätter igång morfinet alltså. Man får lust. Ja visst. Ja visst. Man skapar. Man har svårt. Och det är de här motsättningarna alltså. Det är svårt. Och så kommer ljuset i människan igen. Och så förlåter man då att det var svårt och så vidare. I samtal, i kärlek och allting. Och utan kärlek. Kärleken kan vi inte tolka om det inte finns helvete också. Mm. Så himlen ska tacka helvetet för sin existens kan man säga. Mm. Men har du varit rädd för döden? Ja visst. Inte nu alltså menar jag? Ja det är klart jag inte gärna, eftersom jag känner mig ganska kreativ och nyfiken så. Och kollegor dör yngre än vad jag är och snabbt och sådär så blir jag rädd. Blir jag rädd ska det hända mig också. Nu har jag levt ganska sparsamt. Jag varken röker eller dricker eller jag dricker mycket lite så jag tål inte det. Jag har så mycket annan rus inom mig. Men det finns ju och har funnits olika bilder av dig. Ja. Vem du är. Sökaren va? Sökaren och galningen. Men vilka gör inte det? Och jag undrar, jag tycker jag sitter med en rätt trygg människa. Ja, men... är det en lycklig människa? Är du det nu? Eller? Nej men jag är ganska rätt så tillfredsställd. Jag har mina helveten också. Nu tycker jag ju underbart. Plötsligt så blir jag tycker jag så roligt att berätta här för dig. Och så där. Sen så kom ju eftertankens kranka blekhet när ni har åkt dig. Vad fan har jag sagt? Nu får jag på ett fel. Endorfinerna tar över. Ja, det är strunt. Endorfinerna har gått. De är slut alltså. När vi går, måste återhämta sig då. Och så kommer mörkret igen. Alltså. Ja. Så är jag tyvärr mitt liv. Jag är ofta sådär. Jag har haft svårt med de här transportsträckorna. De här viktiga transportsträckorna där det inte händer så mycket. Ja, det är lite... Ja, det har blivit farligt. Så. Eftersom det var redan tidigare. Men så... hur svårt är den mörka sidan? Eller hur svår har den varit? Den kan vara... Jag är så oerhört känslig så att ibland så att jag kan lite grann mera att handha det nu men det uppträder och det kan vara ibland så jätte. Men jag har en sorts död jag ärvt från min pappa tycker jag. Det var trots att han drack och så men han det var en kämpe. Orokämp och jag på något sätt där har jag nog en förebild envis till synden nästan alltså men alltså att inte ge upp alltså det finns en djävul i mig på så vis att jag inte ger upp. Två hål i väggen. Vattenfall. Himmel och helvete så har det varit förstår du. Det där, men nu så går det lättare med transportsträckorna. Nu kan vi bara ta bort strömmen här. Annars får man ström så man hoppar en halv meter upp i luften. För att hästarna inte ska. Ja, annars så sticker de. Du vet, det är ju bara sån här plast. Lidna grejer så här. Är snälla allihopa? Mycket, mycket snälla. Mycket snälla. Titta här. Fasen. Har vi inte... Det har kopplat. Vad ja. Nej, vi har glömt sätta i fast stängslet här. Men de har haft att göra här. Så de har inte brytits ut. Så.
Jag har fått en sorts lite grann vid alla de här miss förstånden och missuppfattningarna och förvirr gått bort med och så där, så har jag ändå lärt mig väldigt mycket och fått en sorts helhetssyn på tillvaron, hur den egentligen fungerar. Men tidigare när du var med provocerande, var det medvetet att du ville provocera? Nej, absolut inte. Mm. Det var ett måste. Men det var ett måste för dig? Jag inte provocera. Jag var inte lite grann så där. Exempel Hylands hörn, om jag ska gå... nu går jag själv in på det utan att hen behöver vidröra det. Ja, jag tänkte hålla ett tal till svenska nationen. Annandagen den 26 december 1966. Jag var lika chockad jag som många andra över uppståndelsen där. Det hade jag inte trott. Det var en liten rolig grej, trodde jag gjorde. Det är bara det att den kom just i rätt tid. I den tiden och i det rummet, så att säga. Men så frågar det lilla barnet så här. När jag har sagt att man kan ta av sig allting utom det som döljer könet. Vad är könet för någonting? Pappa, vad är kön? Jo, kön förstår du. Det är pappas kiss. Och den använder jag ibland till att stoppa i mammas kiss. Och så för jag den fram och tillbaka. Och så blir det mycket skön. Och så kan det komma en vätska med tiden. Och utav den vätskan som kommer in i mamma så blir det ett barn, kanske. Ingen mer än jag visste vad som skulle hända, och jag knappt det. Jag visste knappt det, om jag skulle ta mig helt eller inte. Men det var någon som sa, det är mycket folk, det är mycket barn här. Och på annan dagen då i tv, och tänk barn. Ska jag klä av mig för barn? Nej, det går inte. Det var ju de som minst tog skada utav det hela. Så då var jag nervös för det, tänkte jag. Men så tänkte jag också, nej, jag får löpa linan ut. Men hur långt, ända till sista änden, det visste jag ju inte. Ja. Jag tror jag lurar er. Alltså, ja. Så tar jag av det. Ja, och här står jag i min nakenhet. Så här ser Oskarsson ut naken. Är jag inte naken, så är det därför att ni inte vill se. Tackar för mig. Jag var ju då utsedd som sexualprofet. Och jag kommer ihåg en gång i Bollmora bibliotek. Där, så blev jag inbjuden av någon sorts... bibliotekarien var mycket poetiskt intresserad. Och vi skulle diskutera ordet, det runda ordet. Det var så nytt att man skulle få säga det. Du vet, det här biblioteket, väggarna bångnade, den där. Jag fick ju stå på ett bord för att synas överhuvudtaget och höras där i det. Och han ville höra det där, vad jag tyckte om, för att han drog fram det ordet. Knulla, det var ju så mjukt, förstå. Det var ju en Grönköping egentligen, man tänker efter. Men han tyckte det var så fint det där ordet, det var ju sensationellt, alla ville höra. Och dagen därpå, nyheterna, kvällsnyheterna, alltså alla världsnyheter, det var Oskarsson, för han hade sagt det 27 gånger. Jaha. Hade han sagt det runda ordet under kvällen, det var det som var... Det som hela från världen, alltså allting annat var ingenting. Men det Oskarsson har sagt ordet 27 gånger under kvällen. Det var det. Nu ska jag ta. Ja. Jäklar. Hej. Så. Allt du har gjort har då också varit offentligt. Alla har liksom tyckt till om det. Det är andra människor kanske gör det i skymundan. Ja, på grund av att mitt yrke.
Men har, jag var ju har alltid varit då... en svårighet av andra män? Jo, visst har det varit det. Visst har det varit det. Var förföljd och på sådär vis. Och, ja, människor har kastat glåpord, hotat mig till livet och allt möjligt och sånt där. Hur har du klarat det? Och, ja, på olika sätt. Jag försöker vara så snäll som möjligt. Och sen så till exempel att gå till motattack. Jag tog ju boxningslektioner i Ingmar Johanssons boxningsklubb, Redbergslid, när jag var i Göteborg. Bara för att jag orkar inte längre att lägga bara den andra sidan till. Nu jävlar när man nästa gång de säger någonting så smäller det. Gjorde du det då? Det var så här att jag stod en afton. Jag hade tränat väldigt mycket så. Och var ganska stark och upptäckte att jag började få såna här lite bröst, såna här, vet, som de där kroppsbyggarna hade. Det hette ju inte så på det på 50-talet. Och men jag hade tränat så in i helsike med hantlar och sådär, så jag var nästan förlamad. Det var en väldigt dålig skick kan man säga då. Men så var vi en korvkiosk i Göteborg. När vi kopparmärrade, jag vet inte om du är bekant med Göteborg, men i alla fall så stod jag där. Och så stod det en kille, tre yngre än vad jag var med sin tjej och skulle styla lite alltså på den där jävla aktören och sånt där. Och så, vad fan, är du ute så här sent? Och jag vet, bit räckret! Och jävlar, jag tog tag i dem. Du jävel, sa jag. Ska du slåss? Ska du slåss, sa jag. Ska du slåss? Nej, men för helvete, vad fan du gör? Ja, kom hit, så ska du slåss. Nej, men för helvete, ta lugnt, sa jag. Ja. Och så, jag kunde inte ta. Vi ska bryta arm i alla fall, sa jag. Vi ställde oss på en bro med på fem fundament. Jag kände att jag var för öm i höger. Vi tar vänster, sa jag. Och ju vet, det gick ju som bara... som smör. Ja, visst fan. Och så var jag med det. Och jag var så lycklig. Hela den natten bara gick jag omkring i parken med det. Och så... Så, det får räcka. Så. Så, aj jävlar. Oj, förlåt. Va? Ursäkta. Jag svär. För 17, säger jag. För 17. Om jag... Tycker du själv att du är bra skådespelare? Ja, det tycker jag nog. Alltså. Kan vara. Jag har gjort mycket strunt. Men jag tycker att jag har gjort strålande saker stundom. Nej. Jag ska inte bara buska blyg inte. Ja. Det är lilla paradiset det här. Ibland. Men finns det dåligt självförtroende i botten eller är det... eller har du ett starkt självförtroende? Eller både ibland. Och? Både och. Ibland både och. Jag har lätt att hålla jag inte igång. Alltså ibland så kan det gå ner så där. Väldigt, väldigt. Men känns det med nu sista 10 år att ha kommit med den här kärleken från människor? Att de tycker... Ja. Det är nog, det började nog med Strömstadspolisen då, alltså den blev ju liksom, där blev man så kallad folkkär, vilket man ibland har jag tänkt på, folkkär, det låter ju som man, nej, nu ramlar man ju ner till någonting sånt här, alltså folkkär istället, det finns ingen dynamik där i den tyckte jag, men det, så är det inte, det är att underskatta människor, man har ju varit ut ganska rikt liv, det har det varit, tycker jag. När man nu sitter och pratar så här om ett öst, tycker man, vad fan, det är ganska... ganska baffigt. väl stoppat, så kan man säga. I ett magert skinn. Skulle du väl ha haft ett mer vanligt liv och kanske en mer växt upp? Nej, ja, ibland tycker man ju det. För att ibland tycker man synd om barn. Man borde haft en far. Har du inte haft en far? Nej, det har tagit så mycket tid. Andra, så jag har varit borta så väldigt mycket.
Jag begrep mig inte på hur barn skulle uppfostras.